Hej och välkomna till den sjätte föreläsningen i Luleå Guideförenings föreläsningsserie om Luleå 400 år. Idag så är temat Luleå på 1700-talet. Och det är vår föreläsare, tillika lektor i teknikhistoria på Luleå Tekniska Universitet, nämligen Roine Wiklund, som ska berätta och fördjupa våra kunskaper. Jag tror att jag inte behöver orda så mycket mer. Det är lika bra att släppa fram dig på en gång här. Ivrig som en galopphäst i startboxen. Ja. Välkommen Roine. Tusen tack Camilla. Jag ska lägga ut mina bilder här, ska vi se. Det är som alltid roligt att få chansen att berätta lite grann om Luleås historia. Och idag ska jag prata om Luleå under 1700-talet, precis som Camilla sa. Och dagens föreläsning, den ska handla om Luleås utveckling helt enkelt under 1700-talet. Vi ska prata om tre stycken katastrofer som påverkade Luleå väldigt mycket. Vi ska prata på slutet lite grann om handeln också. Och det fina brevet, eller brevet med den fina handstilen i bakgrunden, det är borgmästare Jakob Ruts beskrivning av Luleå från 1696. Och det är den äldsta beskrivningen av Luleå som vi känner till. I slutet på 1600-talet så ville ju svenska staten producera ett praktverk, Svecia Antiqua et Moderna, det nya och gamla Sverige. Eller det gamla och nya Sverige. Och Luleå blev utvalt, alla städer i Sverige skulle beskrivas och tecknas av, och Jakob Ruth fick i uppdrag då av Erik Dahlberg att beskriva historiken kring Luleå, om det fanns något speciellt som kunde vara intressant att få med. Och Jakob Ruths beskrivning, den är ganska knapphändig när det gäller själva Luleå stad. Han skriver ganska mycket om Gammelstan och kyrkan, och han beskriver också de geografiska förutsättningarna, så att Luleå ligger på en halvö och han namnger vattendrag och sådana saker. Men själva beskrivningen av själva staden är ganska grund, så att säga. En annan som också gjorde en beskrivning, det var Nils Axell. Han skrev en avhandling 1731 som heter Urbe Luleå, staden Luleå, och också handlar om omgivningarna lite grann. Och han följer Ruts beskrivning ganska mycket när han skriver om Luleå också, den unge Nils Axell. Axells far var för övrigt fogde här uppe under den här tiden. Ska återkomma till honom lite senare. Han hade också en bror som var lantmätare. Om man ser på befolkningen i Luleå så är det oerhört svårt att i den första tiden, och det berättade jag lite grann när jag föreläste om 1600-talet, det är svårt att ge exakta invånarantal. Men jag har vågat mig på att göra en ungefärlig beräkning i alla fall. Och om man ser från 1700 så var det ungefär 450 invånare i staden, till år 1800 då är det kring 900 000 ungefär. Och man kan också se på kartmaterial och se hur många tomter som var bebyggda. Och då ser man att på 1700-talet så var det cirka 50 tomter i staden. Och 1750 ungefär 90, och 1790 så var det ungefär 140 tomter. Och vi kommer att återkomma till just det senare. Bilden ni ser här, det är från just det jag nämnde tidigare, Svecia Antiqua et Moderna. Och där Luleå gamla stad och Luleå nya stad. Och ni som såg föreläsningen om 1600-talet känner igen när jag pratar om Gustav Läv, fortifikationsofficeren som kom upp hit i början på 1690-talet och tecknade av Piteå och Luleå och Gammelstan bland annat, och även Torneå och Öjebyn. Men för Luleås vidkommande så var det Gammelstan och Luleå han tecknade av. Och så skickade han in det till Erik Dahlberg då, som höll i produktionen av det här praktverket. Och Erik Dahlberg, han gjorde egna teckningar av förlagorna från Gustav Läv. Och de skickades sen till Johan van der Avelén som gjorde etsningar. Och det är de vi ser här. Och man kan ju notera att
husen både i gamla och nya staden, speciellt den undre bilden då, som är Luleå nya stad, att husen ser ganska stora ut, inte minst rådhuset som sticker upp i mitten av bilden. Men även kyrkan och klockstapeln har fått förstoringar, kan man väl säga, att de har blivit kraftigt förstorade. Så, men verket skulle passa in i propagandabilden av Sverige som skulle skickas ut i utlandet, att utländska dignitärer skulle få veta hur fint och märkvärdigt allting var i Sverige vid den här tiden. Om vi börjar i Luleå kring år 1700 så kan du se då Gustav Lävs teckning längst upp till vänster i bild. Förlagen alltså till bilden vi såg tidigare. Och det man kan säga om Luleå år 1700 det är att det fanns ett rådhus. Och det är den som ni ser på bilden också. Och rådhuset blev ju sen uppfört igen till 300-årsjubileet 1921. Så det är ju den repliken som står ute på Gylsaudden nu och ska rustas upp, vilket är glädjande. Så den byggdes och var klar 1693. 1667 så fanns det en skola. Det är oklart var. Det har funnits skola i Luleå socken redan år 1600. Det vet vi från Johannes Bureus beskrivning av Gammelstan från 1600. Att det fanns en skola för gossar där. Och efter stadsflytten 1649 så fanns det en skola i Luleå stad också. Det var ju för borgarskapets barn och det var även tillåtet för flickor att gå i den skolan. Jag ska inte prata så mycket om skolan, men man var kvar i gamla rådhuset fram till 1693. Och sen så fick man nya lokaler 1704. Det som händer 1704 det är att vi tar emot ett 15-tal ryska krigsfångar. Och de huseras då i gamla rådhuset. Så de står kvar efter att det nya är klart 1693. Ska återkomma till det lite senare. Vi har också en kyrka som är gjord av trä som är färdig 1667. Ska återkomma till det också. Om ni ser på bilden längst ner till vänster så är en bild av vägarna. Det pratade jag om lite grann när vi pratade om föreläsningen om kommunikationer för 2 veckor sedan. Och den här bilden visar Luleå stad och sockenkyrkan och de olika vägar som fanns. Man ser sommarvägen som går från Ersnäs upp till Gäddvik och så sen vidare till sockenkyrkan och längre norrut. Och det är sommarvägen och den röjdes ordentligt 1668, nej förlåt, den har funnits länge. Men vägen mellan Luleå socken och Luleå stad, den som går här, om ni ser min markör här. Den röjdes 1668 till 1670 på sommaren av borgarna i Luleå stad. Det fanns bestämmelser som kom uppifrån att vägen skulle breddas. Det var egentligen bara en stig som fanns där tidigare. De flesta använde ju antingen på sommaren att åka båt till Gammelstan. Eller på vintern, vintervägarna. Och vintervägarna, de röjdes också från slutet av 1600-talet. De skulle markeras och på 1700-talet så började de även köras upp. Och vintervägarna gick ju ofta efter vattendragen. Man ser här den södra vägen som gick mot Gäddvik. Och den norra som gick uppåt mot Bensbyn. Tullstaket ser man på Lävs teckning här uppe. Tullstaket började byggas 1669 och det var ju på grund av lilla tullen att alla varor som fördes in i staden skulle förtullas och bönder fick betala en del av värdet av det som fördes in i staden. Så alla städer i Sverige skulle ha ett tullstaket, så även Luleå. Om man tittar på kyrkan, det här är också en förstoring av Gustav Lävs kyrka, så ser man att det är en träkyrka. Och på kartbilden som är från en karta från 1700-talet så ser man också kyrkan ovanifrån så att säga. Man ser formen på den och man ser klockstapeln på sidan. Klockstapeln syns ju på båda bilderna och det var en fin byggnadsverk det här. Det fanns 2 stycken klockor i den här klockstapeln. Köptes in i slutet på 1600-talet båda två.
Anledningen till att man byggde en stadskyrka, det var ju det att det var lite besvärligt att ta sig till Gammelstan alltid för alla kyrkobesök. Och man ville snart få möjlighet att gå i kyrkan i stan också. Men det var fortfarande sockenkyrkan, alltså kyrkoherden i Gammelstan, som var som moderkyrka och bestämde vilka präster som skulle vara och predika i Luleå stad. Och i början, första åren, så var det ganska svårt. Det var ibland som det inte kom någon präst. Och Luleåborna skrev då och klagade och ville ha en fast tjänst. Och till slut fick man då det, en stadsprost. Och själva kyrkobygget bekostades av insamlade medel. Dels kollekt, men också att man åkte runt bland annat till Österbotten i Finland för att samla in pengar till kyrkobygget här. Och mycket av arbetet utfördes då av Luleåborna själva. Om man tittar på kartan från 1697, vi kan gå tillbaka till den här bilden när ni ser Lävs teckning från 1695, så ser ni att kyrkan är längst i öster i stan. Och ni vet ju att det ser inte alls ut på det här sättet idag. Men här på teckningen så ser man klart och tydligt att bebyggelsen är västerut. Och att bakom kyrkan österut, ner mot tullstaketet, så finns det ingen bebyggelse alls. Och ser man på kartan här, så den här är gjord av Hans Kruse 1697. Och det är en konceptkarta, alltså en grundkarta. Det skulle bli underlag till en annan karta. Men den kartan, antingen så har den inte gjorts eller så finns den bara inte. För att jag har inte lyckats hitta igen den. Men i alla fall, det här är äldsta kartan över Luleå stad och man kan se tomterna. Det är nästan 50 tomter här och alla tomtägare är också namngivna. Man kan se att det är brygger och sjöbodar i de här inringade områdena här. Det syns ju väldigt svagt, men man ser det ändå klart och tydligt. Och man ser torget där det finns ett kvarnhus längst till vänster, rådhus i mitten. Och sen så skolan längst till höger. Och bortanför skolan så står då kyrkan med klockstapeln. Och sen ser man ju då på själva vart tomten är att det stämmer med Lävs teckning. All bebyggelse är västerut. Det är inga hustomter öster om kyrkan. Om vi jobbar fram lite grann i tiden, cirka 50 år, så är det här en annan karta då av Luleå stad av Haxell, brodern till Nils Haxell, han som skrev Urbe Lula. Och här ser man då att staden har växt lite grann. Vi ser att det är 88 tomter, alltså nästan 90 tomter i mitten på 1700-talet. Man kan se att längst upp i nordöstra hörnet, vänstra hörnet, förlåt. Så den förstoringen då här till höger bild. Så hade man tullområdet. Att alla fartyg som la an i Luleå, de skulle först gå till tullbryggan. Lägga an här. De skulle få betala tull för de varor, för värdet av varorna. Sen så fick de då komma i land i norra tullen. Och efter hela här stranden så var det sjöbodar. Och så är det borgerskapets sjöbodar står det här. Och det fanns också privata brygger, men de är inte utsatta på den här kartan. Men det var fullt med brygger hela vägen här i hamnviken, då, eller stadsviken. Och ser porten till norra tullen, tullstaket här också. Och man ser också här att Kronoboden var bredvid. Och Kronoboden, det var där som skatterna, kronouppbörden, skatteuppbörden samlades innan den fördes ner till Stockholm. Och skatten var ju någonting som samlades in av kronofogden och hans medarbetare. Och varje höst så fördes uppbörden ner till Stockholm på ett av Luleåbornas fartyg. Och det lämnades hos amiralitetet som hade då en brygga och ett magasin vid Nybroviken ungefär i Stockholm. Om man går till den östra delen av kartan och tittar på en förstoring därifrån, så ser ni dels landsvägen till Socknekyrkan står det där.
Vi säger badstugor, bodstugor, det är inte badstugor, bodstugor. Och så står det att det är stenigt. Och Luleå var ju byggt på ett ganska berget och sandigt område. Så att kyrkan var ju högt upp. Och sen sluttade det ner åt sidorna. Och många partier var väldigt steniga och lämpade sig helt enkelt inte för husbyggen. Man var tvungen att få bort de här stenarna först, berget i dagen. Man ser också tullstaketet här, det östra tullstaketet som gick från stranden i Stadsviken och ända till andra sidan av halvön. Går man till mitten av kartbilden så ser man torget och man ser kvarnhuset, man ser rådstugan och man ser skolan. Och så återigen så ser ni klockstapeln längst till höger i bild. Men gatunamn. Fanns det några gatunamn på den här tiden? Ja, det är helt övertygad om att det gjorde. Om man ser på de gator som vi har idag, Tullgatan till exempel, så sträcker den sig idag efter den här röda linjen som jag visar. Och den gick ju upp till tullstationen så att säga, där tullnären höll till med porten och tullbryggan och allting. Jag har inte hittat någonstans att det står att den här gatan heter Tullgatan under 1700-talet. Men det är väl lätt att tro att det är ett namn som användes och sedan har levt kvar och blivit befäst senare och fortfarande används. Samma sak med Råstugatan. Jag har inte heller sett att det namnet används. Men det är ju en gata som har gått förbi torget där rådhuset har stått sedan 1600-talet. Så att det är inte alls omöjligt att det namnet används också. Och samma sak med Kyrkogatan. Som går förbi kyrkan och gör det fortfarande. Som ni kan se så är det tre stycken tvärgående gator. Och så sen består Luleå då av några stycken andra gator som går längs med. Och Sandviksgatan, den går ju ner mot Sandviken. Som ni kan se, jag försöker dra här med markören. Jag vet inte om det syns så tydligt. Men vattenområdet här heter Sandviken. Och det är ju idag sedan länge igenfyllt och det är bebyggelse där. Men redan i början på 1900-talet så såg gatan ut så här. Det är då från ett vykort. Och Abraham Hülfers, han reste upp i norr. Han var industriägares son och vetenskapsman var han. Och han åkte upp på en resa genom Norrland 1758 och han kommer till Luleå. Och han säger en hel massa saker, bland annat att gatorna som icke vore stenlagda vore ganska sneda. Husen ojämnt byggda med takvedsbeteckning, större delen med flera fönster i samma båge och allenast en rödfärgad gård i hela staden. Torget, den förfallen rådstuga med slagur och torn utvisade, var nog ojämnt av en myckenhet obortsprängd gråsten. Och det återkommer med det här att det var väldigt mycket sten i dagen. Det var knörligt och det var ojämn och lite dålig terräng att bygga på många platser. Och ni kan ju se på bilden här att Sandviksgatan ser inte riktigt ut så där någon längre. Och det är ett hyrstall rakt fram och det är fiskeboder till vänster eller till höger och lite sånt här. Så att, ja, det är mycket som har skett på 100 år i alla fall. Köpmangatan, en annan av de här större gatorna, den sträcker sig ju så här idag. Men inte heller den har blivit omnämnd någonting i det historiska materialet som gåtts igenom. Den enda gatan som egentligen har återfunnits, eller inte egentligen, utan den enda gatan som har återfunnits, det är Erik Ers gata. Och den är omnämnd i ett dokument från 1746, några år innan den här kartan gjordes. Erik Ers gata, så Erik Erikssons gata. Och Erik Eriksson, han var en rådman under 1600-talet och hade den här tomten nummer 17, en stor tomt, och han var uppenbarligen en betydelsefull och
förmögen här. Han hade många drängar och piger och var då handelsman. Och som sagt, Storgatan hette alltså tidigare Erik Ersgata. Den här kartan är från 1790. Och jämför man då den här från 1750 så kan ni se att det har ju blivit fler tomter, som jag sa. De här som är öster om kyrkan, de fanns ju inte i början på 1700-talet, utan man flyttar längre och längre österut. Den som är uppmärksam ser då att det finns en tomt nummer 43. Nu har jag inte markerat ut den. Men det här var ett undantag, och det var ganska mycket diskussioner i både magistraten och mellan olika privatpersoner i stan om den alls skulle få bebyggas eller inte. Till slut så fick personen i fråga, det var en ung borgarson som fick lov att bygga där, men det var undantaget. Staden ville att man byggde österut och tog tillvara marken där istället. Och ser man då på kartan här så är det då en avritning från 1790 då Olof Clausen fick i uppdrag av magistraten att utarbeta en ny stadsplan. Och det här är då Luleå tidigare, och då ser ni också att kyrkan ser inte likadan ut. Gå tillbaka till den här kartan, ser ni kyrkans grundritning i mitten här, det är den här träkyrkan som ni ser. Med ingångspartiet härifrån från norra sidan. Här ser man att kyrkan har fått en helt annan form, och det är någonting jag ska återkomma till lite senare. Här är gamla begravningsplatsen också i mitten av bilden, och man ser tydligt alla de sjöbryggor och bodar som finns uppsatta både på norra sidan staden men även också på södra sidan staden. Och att framförallt att bebyggelsen är numera också öster om kyrkan. Så det har hänt ganska mycket bara på de här 50 år, eller 40 år sedan, från 1750 till 1790 när det gäller bebyggelsen. Det är ett 120-talet tomter också. Och det här är hans, alltså Clausens förslag till stadsplan 1790. Och då ser ni att det är rätvinkligt rutplansmönster, det är stenlagda gator också och helt... ja, lodrätt och vågrätt. Han har döpt torget till Stortorget, och han har också föreslagit att kyrkogården skulle flyttas från staden till öster om staden. Så ni ser den längst här till östra sidan. Och det blev ganska mycket debatt om just kyrkogården. Det var väldigt många som tyckte att den skulle inte flyttas, utan den skulle hålla sig på den plats där det var. Och som ni vet så blev det ju inget kyrkogårdsbygge just här heller, utan det blir ju senare längre norrut utanför den här kartbilden. Så att det var en fråga som delade Luleborna. Återkommer då till Gustavskyrkan. Den här träkyrkan som byggdes på 1600-talet, den blev fort i väldigt dåligt skick. Man hade lagt en stensockel när man byggde den, men sen så la man träsyllar ovanpå, och med åren så började de här stenarna sjunka ner i sanden, och till slut så var det så att träet tog i marken på flera platser, och kyrkan blev lite sned. Och det här var ingenting som var bra, och snart blev det ganska mörket stora delar, så det började ruttna i kyrkan och träverket. Och 1750 så gjorde man en inspektion, och då kom man fram till att antingen så måste man göra ordentliga omarbeten, alltså bygga upp och staga upp kyrkan och riva stora delar för att få en gott skick. Eller så kan man riva den, och så bygger man antingen en ny träkyrka eller en ny stenkyrka. Och det här, man velar som fram och tillbaka, och kyrkan står ju förfaller under tiden här också. Bland annat kyrktornet svajar betänkligt, och landshövdingen är väldigt irriterad för att det inte händer någonting. Men till slut så enas Luleborna om att man vill bygga en stenkyrka som ska hålla i evig tid. Och man söker tillstånd hos kungen om att få nationell kollekt
Och det får man till slut, inte första gången man ansöker om det. Och nationell kollekt, det är det här att alla kyrkor i hela Sverige ska ge ett öre. Ett öre av kollekten ska gå till då Luleås kyrkobygge. Och det här var någonting som hade hänt flera gånger tidigare. Att Luleåborna till exempel betalade en del av kollekten för uppbyggandet av både en träkyrka och sen en stenkyrka i Karlskrona till exempel. Så att det här var ingenting som var nytt på det sättet, utan vanligt förekommande var det verkligen. Och till slut så får man då nationell kollekt, man samlar in pengar och man har hyren en duktig arkitekt, eller vad man ska säga, som ska hålla i hela bygget. Den första heter biskop, men han lämnar efter en stund på grund av att hans förslag är alldeles för dyrt. Och då faller förslaget under en lång tid mellan stolen och sen händer ingenting. Så 1779 så kan Gustav den tredje i alla fall godkänna de nyutarbetade ritningarna. Och 1787, alltså 8 år senare, så inleds arbetet. Och då har man köpt in tegel, man har köpt in sten och det finns virke då som Luleåborna själv har skaffat fram. Och man börjar bygga, och när man väl sätter igång så går det ganska fort, för att redan 1790 så är kyrkan klar. Och den får då namnet, den blir namngiven och invigd den 5 december 1790, och den får då namn efter Gustav den tredje, så den heter Gustavskyrkan. Och redan innan invigningen den 30 oktober så hade man den första gudstjänsten i kyrkan. Och som sagt, den här kyrkan skulle ju finnas i evinnerliga tider hade man tänkt sig. Men ni vet mycket väl att det är inte den kyrkan vi har idag. Utan den här brann ju ner faktiskt 1887, 100 år senare. Och då fick man bygga ytterligare en kyrka i stan. Fotografierna ni ser är från slutet av 1800-talet. Men de är före stadsbranden 1887. Och ni ser längst till vänster träkåkarna, trätak, en del av stegar upp till taken, och det var en brandföreskrift som kom att man skulle ha stegar på så att folk kunde komma upp. Det skulle också finnas vattentunnor i anslutning till varje gård. Kartbilden från mitten är från också slutet av 1800-talet, och det ser man ju också, det är som en lite, ja, det ser nästan ut som en barnteckning, men jag tycker att det är en charmig koncept. Men man ser i alla fall staden ganska rudimentärt. Och bilden till höger är då kyrkan, Gustavskyrkan, med klockstapeln tillbyggd till kyrkan nu. Den är inte längre fristående. Här är ytterligare en kartbild från Fredrik Adolf Wiblingens samling, och det är Luleå 1795. Den påminner mycket om kartan i föregående bild, och man ser ju klart och tydligt att kyrkan är där, och man ser att begravningsplatsen är också här, så att det är inte, den har utgått från den stadsplanen. Och det här var en förlagen till den här kartan, det var Brandförsäkringsverkets karta. Och den hade också Clausen utarbetat. Det som händer när fler människor bosätter sig i Luleå, det är ju inte bara det att man måste ha fler tomter och att göra i ordning tomtmark för de nya invånarna. Det är ju ingen explosion av människor som kommer in. Men om man ser från 1700 till 1770 så är det ungefär, ja, det är 250-300 nya invånare. Och de här människorna ska ju ha också tillgång till åkrar och till ängar, till ängsmark för sina kreatur och allting. Och staden hade ju markområden, framförallt några av öarna, det här har vi pratat om under föreläsningen på 1600-talet. Man hade också områden, Mjölkudden fram mot Motviken, det som kallades för Kalvhalsen tidigare. Och kartan längst till vänster, den visar, den är från 1697, och den visar de åkrar och ängar som var uppröjda
i området vid Mjölkudstjärn och Mjölkudsberget. Mjölkudsberget heter Storberget och Mjölkudstjärn heter Stadstjärn. Och om man ser på det här, på den kartbilden, så ser man att det gick då en stig, vägen här som är markerad där, och den som går till Luleå och går ner här och vidare mot Gammelstan. Så det är landsvägen till, eller sommarvägen till Gammelstan. Och det mesta av det som är röjt i slutet på 1600-talet, det är ju då mellan den här landsvägen och viken. Och det som händer är att fler och fler borgare under 1700-talets början ansöker om tillstånd att få bryta och röja ny mark norr om Mjölkudstjärn. Och det får de tillstånd till, de allra flesta. Och man ser också att det ökar handeln med de landområden som finns, att man säljer och köper åkrar och ängar mellan varandra. Och efterhand så sträcker sig området längre och längre iväg från stan och även upp mot Porsön. Och bilden i mitten, kartan i mitten där, och visar Porsön, alltså Porsön och Björsbyfjärden. Och landområdet då höger i bild är Björksgatan helt enkelt. Och då ser man att den här bilden som är längst till höger, den visar då, och den är från början på 1700-talet, och den visar en gård här på Björksgatan, och det är befallningsmannens gård. Så det fanns en gård här ute, men det tillhörde då Björsbyvännerna, området runt omkring. Prata lite grann om katastrofer. Vi ska prata om ett skeppsbrott. Vi ska prata om en kosackattack, stadsbrand. Och innan jag börjar med allt det så ska jag prata lite grann om missväxt och svält. För att, under 1600-talet så drabbades Sverige och norra Sverige av flera missväxter och svältperioder. Och 1695-97 så var det flera år med just missväxt här uppe. Och det påverkade ju luleborna, och både då i staden och i socknen, enormt mycket. Och det var människor som dog. Och det finns, eller blev många ödegårdar efter det här. Folk drog ut på vägarna för att tigga, och det var väldigt, väldigt svårt. För att blev det missväxt ett år, då kunde de flesta klara sig. Det var svårt på vårkanten innan man hade fått börja skörda någonting. Man åt säkert upp ganska mycket av de djur man hade. Men hoppet stod ju till att man skulle kunna få en bra skörd till hösten. Blev det missväxt två år som man inte fick någon bra skörd, då var det katastrof. Då fanns det oftast inte någonting mer att äta, utan då var man helt beroende på hjälp från statsmakterna, vilket ibland kom, inte alltid. Och då kunde det bli riktigt, riktigt svårt. Och åren 95-97 var väldigt, väldigt svåra här uppe. Och början av 1700-talet var oerhört svårt också. Det var flera missväxter. Man fick sällan upp den normalkvantiteten spannmål som man i vanliga fall fick tidigare år med bättre skördar. I tillägg så var det krig i början på 1700-talet, vilket gjorde att man inte fick tillgång till spannmål från Stockholm och så här. Framförallt inte efter att ryssarna hade fått herravälde till sjöss. Jag ska återkomma lite grann till det senare. Men just det här med krig. Jag kan ju nämna att på bilden här så ser ni Apokalypsens fyra ryttare. En tavla av Viktor Vasnetsov från 1887. Och jag tycker att den symboliserar väldigt bra vad jag snackar om här. Det är, eller vad det är tal om. Det är krig och det är farsoter och det är svält och det är död och det är elände. Och det är någonting som inte kanske till stor del, men till dels karaktäriserar Luleå under 1700-talet. Västerbottens regemente, det som sen blev Norrbottens regemente och I-19, kan man säga att historien går ända till 1500-talet, slutet av 1500-talet, och det sattes upp fänikor. Ungefär kompanier, 150 man. Och de deltog i flera av de krig som fördes, som Sverige förde mot Danmark och Ryssland på den tiden.
Och 1615 så bildas Norrlands storregemente och det består av 7 kompanier med 250-300 man. Och den här bilden som är lite rödaktig, där är då en tavla som finns på Försvarshögskolan i Karlberg. Och den visar då Norrlands storregemente med de kompanier som står uppställda där med musköter och pikenerare. Och de här personerna som står i mitten, det är då befäl, hövitsmän. Och Per Clemensson, Alviksbonden som åkte ner för att hämta statsprivilegierna 1621. Han var hövitsman över en egen fänika. Och det här skulle det kunna vara han som är i bild. Oavsett. Det här Norrlands storregemente, det var... fanns kvar fram till 1620-talet. Under Gustav II Adolfs tid som regent så omorganiserades krigsmakten flera gånger och blev mer förbättrad kan man väl säga. Och en av de här förändringarna var att man satte upp regementen, nya regementen, och Västerbottens regemente kom från 1624 då. Och då bestod den av 8 kompanier, totalt 2811 man. Och livkompaniet, alltså första kompaniet, det var soldater från Luleå socken och sen Luleå och Råne socken. Och bestod då av 54 pikenerare, alltså soldater med långa pikar, som spjut ungefär. 72 musketerare och sen också befäl. Och på bilderna här så ser ni då fanan uppe i högra hörnet, Västerbottens regementes livfana från 1686. Och då ser ni renen uppe i hörnet på den fanan. Och de här soldaterna, ja, det var ju vanligt folk. Det var bönder och det var drängar och det var även landstrykare, alltså personer som inte hade arbete. Det var ju olagligt att inte ha arbete förr i tiden på 1600-1700-talet. Var man arbetslös så blev man på en gång haffad och utskriven som soldat. Vanligtvis så skrevs soldaterna ut i sockenstugan. Och i vårt fall då så är ju den i Gammelstan. Och det är den som man ser på bilden senaste då. Den låg inte på den här. Alla ni som har varit i Gammelstan vet ju var den ligger idag. På södra sidan av kyrkan kanske. Medan den... den alltså blivit flyttad, den låg vid torget tidigare. Men det är en annan historia. Landshövdingen var i alla fall ansvarig för utskrivningarna i varje län. Och var tionde man mellan 15 och 40 års ålder blev utskrivna. Och man hade då ruller på det här med alla personer som fanns i socknen. Och det var ju sockenprästen och kyrkoherden som hade hand om själva den biten. Tavlan längst ner till höger där då, den heter Värvare och den målades av Gustav Cederström 1879. Den hänger på Nationalmuseum och där ser man två bistra knäktar som försöker få en ung bonde att skriva under värvningskontraktet. 1682 så förändras krigsmakten i grunden. Kungen i mitten av bilden här, det är Karl den XI, han inför någonting som kallas för indelningsverket, det yngre indelningsverket 1682. Och det innebar då att gårdar på landsbygden gick samman för att ta hand om och försörja en soldat. Och de här soldaterna, de skrev kontrakt på 4 år. De fick ett torp och... den svartvita fotot är från Gyltstudden från 1959. Det fanns ett soldattorp där. De fick en åkerplätt och de fick lön också. Och det var då de här bönderna som gick samman och bekostade och såg till att det här skulle finnas. Sen så uniform, kläder och vapen. Det var kronan, alltså staten som försåg varje soldat med det. Staden, de... och stadens borger, de blev aldrig utskrivna till krigstjänst på det här sättet. Utan de skulle hålla på med handel och hantverk. Men de fick gå samman och
bekosta båtsmän till flottan istället. Alltså, alltså folk som arbetar dels på segelbåtar men sen också som om man säger marinsoldater där. Och när indelningsverket var helt igångsatt ungefär 1690, då fanns det 25 000 indelta soldater i Sverige. 11 000 ryttare och 6 000 båtsmän till flottan. Och sen fanns det ytterligare ungefär 25 000 man värvade trupper i de svenska provinserna och besittningarna runt Östersjön. Livkompaniet som Luleå och Rånesåken tillhörde, de hade övningar på lördagar. Och sen så tre gånger per år hade de övningar med hela bataljonen i Piteå. Och det var två dagars övningar. Och bataljonen bestod av kompanierna från Piteå, Luleå, Kalix och Torneå. Och det var de norra bataljonen. Man hade delat upp Västerbottens regemente i två bataljoner. Södra bataljonen tillhörde då de socknar som var söder om Piteå, fast i Västerbotten fortfarande. Man hade samlingsplatsen vid sockenkyrkan, så var dit man kom innan man skulle ge sig av någonstans. Antingen om det var på den här stora bataljonsövningen eller om man skulle ge sig av längre söderut för att delta i något av alla de krig som fördes på 1600-talet. 1725 så övade man för första gången på ute på Notviken 1725 alltså. Även befälen skulle ha någonstans att bo. Och 1692 så köptes befallningsman Hans Renhorns gård in. Och den ser ni då på kartan till höger, vart den låg någonstans. Renhorns gård. Och den låg precis rakt nedanför kyrkan. Kyrkan är ju här i mitten på bilden så att säga. Om ni tänker Gamlestaviken längst till höger. Och kaptenlöjtnantsbostället i Gammelstaden, det finns ju fortfarande kvar. Originalgårdarna eller husen finns inte kvar. Många av dem var i ganska dåligt skick och revs i början på 1700-talet. Men man uppförde nya och jag tror att den här är från 1720-talet om jag inte missminner mig alldeles. Men den finns kvar i kyrkbyn, så åk gärna förbi och titta på den. Det är en av Luleås äldsta byggnader. Det som händer år 1700 kommer att få enorma konsekvenser för Sverige som land, men också för Luleå. Jag ska återkomma till det. I mitten på bilden så ser ni, eller den mittersta bilden, det är Karl den 12:e. Och 1697 så dör hans pappa i bukcancer eller någonting. Han är i 40-årsåldern, så han dör. Och den unge Karl är 15 år. Och redan på hösten samma år så blir han krönt till svensk kung. Och i vanliga fall så var det ju ärkebiskopen som placerade kronan på huvudet. Men den unge Karl, han var en absolut monark. Han visade att det var han som bestämde genom att placera kronan på sitt eget huvud. Oavsett det så var det så att Sverige hade ju under hela 1600-talet i stort sett 30-åriga kriget och krigen som Karl den 10:e förde i Europa mot framförallt Ryssland, Polen och tyska länder och Danmark inte minst. Så hade man erövrat en hel del mark, landområden. Man pratade om att från svenskt håll att man skulle göra Östersjön till ett svenskt innanhav. Nu blev det aldrig så, men det fanns i alla fall en sån ambition hos en del. Och det är klart att de här länderna som blivit av med landområden, framförallt Danmark, var ju väldigt revanschsugna. Polen också. Vi hade ju haft tronföljdskrig med Sigismund och Gustav II Adolfs far, Karl. Och det hade lett till många stridigheter mellan Sverige och Polen under 1600-talet. Ryssarna, de ville ju hemskt gärna få en hamn mot Östersjön, men svenskarna blockerade hela deras västra gräns. Så att det fanns dels strategiska mål, men sen också en hel del revanschlust hos flera av Sveriges grannar vid den här tiden. Och den unge Karl var ju bara 15 när han kröntes, och år 1700 så hade Danmark,
Polen, Sachsen och Ryssland gått i en allians med varandra och så anfaller de Sverige. Och det går ganska bra för Sverige till att börja med. Danskarna slås, polackerna slås efter en stund och ryssarna slås först vid Neva. Men som ni känner till, om man spolar framåt lite grann, så går det ju ganska dåligt. Det blir katastrof i Poltava den 28 juni 1709. Och bilden längst till vänster är då en krigsbild från Poltava där man ser Peter, den ryske tsaren, till häst i mitten på bilden i den gröna rocken. Och så ser man de ryska fortifikationerna, det läget som de hade byggt upp längst till vänster. Ryska soldater och sen på andra sidan den rökplymerna här. Det är den svenska styrkan som är här. Och det blev ett förkrossande nederlag för svenskarna. Karl den 12:e, han flyr tillsammans med, om det var 1500 man, och hamnar i Turkiet så småningom. Västerbottens regemente slaget i spillror sätts upp igen i Sverige och placeras i Baltikum på flera olika städer eller fästningar för att vara manskap och skydda de områdena. För det som händer då, det är det att efter Poltava så anfaller ryssarna västerut mot Sverige. Och för att ta sig in i Sverige, som då Finland var en naturlig del av Sverige, så anfaller de 1710 och når ganska fort avgörande framgångar och skjuter svenskarna framför sig. Man tar Baltikum och sen så riktar man in sig mot västra och nordvästra Finland. Och det här leder till att Sverige helt enkelt förlorar Finland i 1714-1715. Och den här perioden kallas för Stora ofreden i Finland. Och redan innan ryssarna kom så förvarnades ryssarna om att de skulle, eller finländarna blev förvarnade och åtsagda att fly över till Sverige, till svenska rikshalvan, så fort de kunde. Och ungefär 10% flydde också, 30 000 kom till Sverige. Väldigt många från Österbotten och kom in då i Västerbotten och, vid den här tiden. Och perioden, framförallt de första åren, var präglad av ganska mycket terror och övergrepp. Mycket våldtäkter finns det dokumenterat. Det finns väldigt mycket om misshandel, mord, plundringar. Stor del av finländarna flydde ut till skogs, någon som inte kunde ta sig till Sverige. Man gömde boskap och allting av värde grävdes ner i stort sett. Till slut så tyckte Peter den store att man skulle vara lite mer, vad ska man säga, ta lite lugnare med den finska befolkningen, för man var beroende av bönderna, att de var på åkrarna och odlade grödor, spannmål, så att de kunde föda även den ryska armén. Men Österbotten blev helt förhärjat och det var strategiskt, för att ryssarna ville inte att svenska trupper skulle kunna ta sig den vägen och anfalla. Så det skulle vara så förstört som det bara gick. En annan sak som man kan nämna här, det är ju det att man från ryskt håll tog man tusentals finska ungdomar till fånga och såldes som slavar i Ryssland på olika gods och större gårdar. Framförallt så var det barn och ungdomar under 20 år. Väldigt många pojkar under åldern 14 år och yngre. Så att det här var en väldigt hård tid för finländarna. Och rykten kom ju också till Sverige. Inte minst med alla de flyktingar då som rörde sig över gränsen. Där det berättades om de här enorma övergreppen och allt elände som man blev utsatt för. Om man tittar på Luleå under den här delen, så i början av 1700-talet, medan det, om man säger, fortfarande gick bra för Sverige, så tog man ju enorma mängder med ryska fångar. Man tog igenom tyska, alltså saxiska fångar och danska och polska, men framförallt ryska krigsfångar. Och där måste jag också säga att det finns många berättelser om svenska övergrepp på ryska krigsfångar. Man sparade
danskar och tyskar och polacker. Men man högg ner ryssar som hade gett sig, ibland i hundratal. Det finns flera exempel på det. Men i alla fall, i slutet av 1704 så får magistraten i Luleå reda på att det ska upp en kontingent med krigsfångar till Västerbotten. Och 15 stycken skulle placeras i Luleå. Och sagt och gjort, de kommer upp. I Luleå så har man anordnat en vaktstyrka. Man ska ha 6 vakter per dygn är det bestämt. Och de är beväpnade. Man utser en statskapten, rådman Jönsson, som är då chef för den här vaktstyrkan. Och helt i början så går det väl ganska bra, men snart så visar sig att det är ganska dålig disciplin. En del av de här vaktstyrkesoldaterna, de kommer till sin vaktgång berusade. En del skickar sina barn och går vakten istället för sig själv och så här. Så att det man gör är att, ja, dels kan jag också nämna att gamla rådhuset, det som var skola, blev då fängelse. Och därför fick skolan att rymma ut därifrån. Men gamla rådhuset blev fängelse och man har de här 15 ryssarna där från början inlåsta nästan dygnet runt och vaktas då av lulebor. Det är dålig disciplin. Och då tänker Jöns Jönsson att ja, men han pratar med magistraten och så kommer de fram till att ja, men vi sätter upp en trähäst för att det har man på andra platser. En trähäst ser till vänster i bild. Och där då en straff, ja, man ska säga nästan ett tortyrredskap. Man blir placerad på den här trähästen, man rider hästen. Och den är sån spetsig stocken man sitter på. Alltså den är vässad så att när man sitter på den så är det väldigt obehagligt. Och sen så kan man fästa tyngder i vardera benet också som man har på varsin sida om det här när man rider. Vilket gör att man tyngs ner ännu mer. Och det gör ju fruktansvärt ont, framförallt när man sitter en längre stund. Och då tänkte då Jöns Jönsson och borgmästare Rut att det här var ju alldeles utmärkt. Vi sätter upp en sån här för att, ja, även om vi inte behöver använda den så kanske även de ryska fångarna sköter sig bättre med risken för att hamna på trähästen. Men även vaktstyrkan kanske sköter sig bättre också. Och en natt så vaknar, nej, en morgon så vaknar Jöns Jönsson. Och då är den här trähästen sönderslagen. Och huvudet på hästen är satt fastsurrad på hans port, Jöns Jönsson. Så att luleborna tog saken i sina egna händer. Det var de som var uppenbarligen missnöjda med just den här straffmetoden och risken att få straff. Så att de högg sönder den. Och på den här trähästen fanns det också ett meddelande fastsatt. Det stod, om du mera hava vill så ska du få rumpan till. Och det blev som slutet på historien om trähästen i Luleå. Det finns ingenting som tyder på att den användes någon gång. Men den, ja, luleborna var inte speciellt nöjda med det tilltaget. Senare den hösten så händer det ännu fler saker. Borgmästare Rut här, han råkar ut för en del, ja, inte attentat kanske, men att det finns en del som är missnöjda med honom. Hans kälke blir nersmord med kära bland annat och ja, det händer en hel del annat. Men det värsta som händer, det är mellan natten den 8-9 september. Då när han vaknar på morgonen så är en flodd katt på porten. Och så står det, om du mera hava vill ska du få kattfittan till. Och det här var ju en stor skymf. För alla i Luleå kände ju till vad som hade hänt. Och det blir en utredning, vem är det som har gjort det här och varför? Och till slut så är det som att allting pekar på en 16-åring. En son till en borgare i staden. En dräng och en piga i det hushållet också. Och de blir intagna till förhör. Och efter en stund så visar det sig att ja, det är de som har gjort det. Och anledningen är då att pigan skulle ha sett borgmästarens svärson stå nere vid hamnen. Och ta emot kött från några släktingar som var bönder som hade får ute på öarna. Och han hade bytt
rovor mot kött. Och det här såg den här pigan. Och hon berättade för drängen. Och tydligen så hade de väl ett ganska bra förhållande till den här sonen i familjen också. För han får också reda på det. Och så med tanke på situationen, lite mat och att man blev irriterad av det hela här. Så kommer man på att det här var ett bra sätt att hämnas. Och 16-åringen och drängen och pigan dömdes. Pigan hade stått till hjälp med att hitta fram katten som hade blivit flodd. Hon hade haft ett strumpeband som man knöt fast lappen. Hon hade hämtat bläcket som man skrev lappen med. Drängen hade flott katten och satt fast den på porten. Och den 16-åriga borgarsonen verkar vara hjärnan bakom alltihop. Det var han som skrev lappen också. De nekade allihop och sa var och en för sig att de hade ingen aning om vad de olika sakerna skulle användas till. De erkände sin egen del, men de visste inte vad det skulle bli för någonting. Men det tog rådstugerätten ingen hänsyn till, utan man dömde dem till böter alla tre. Bilden till höger glömde jag säga, fotografiet här på dokumentet, det är också från de ryska krigsfångarnas tid i Luleå. De ryska krigsfångarna var här uppe från 1705, skriver 1704 där, men det var då man tog beslut. Men fram till 1713 i alla fall, i juni, då fördes de sista 10 fångarna härifrån. Man vet inte speciellt mycket om krigsfångarna, vad de gjorde här under den här tiden. Vad man vet bygger mest på vad som hände i övriga delar av landet. Efter några år fick de här krigsfångarna tillstånd att arbeta på gårdar och även hos borgare. Och skulle egentligen stå för egen intjäning av mat och husrum helt enkelt. Och förmodligen så var det väl så att de arbetade även här i Luleå, det tiotalet som fanns här. Man kan se här i dokumentationen här att det är från... Kostnaderna från januari fram till juni 1713 som är redovisade här. Så 29 och 26 daler och sammanlagt 166 daler för det halvåret som de var. Och det var de sista 10 stycken som fördes härifrån. Något som också hände och som drabbade luleborna hårt, det var en kosackattack den 19 december 1716. Kosacker var fristående förband, alltså ett folkslag kan man säga, från södra Ukraina, södra Ryssland, området runt eller norr om Kaspiska havet och Svarta havet. Steppfolk, väldigt duktiga ryttare. Och de tog ofta tjänst hos ryska tsaren, men hade en ganska fristående roll. Även svenskar använde dem. Karl XII hade ryska kosacker, eller ukrainska kosacker anställda under ryska fälttåget och under tiden han var fram till Poltava egentligen. Och de här kosackerna, de var välkända för att de var modiga, de var duktiga, de red bra, de var, vad ska man säga, fruktade helt enkelt. Och när Finland hade blivit erövrat 1715 så var ju gränsen uppe i Tornedalen och svenska förbanden hade nästan helt lämnat området för att gå längre söderut, för det var viktigare då att skydda gränsen mot Norge och från danska angrepp. Förlåt. Och man lämnar kvar ungefär 500 man att bevaka gränsen mot Finland då, som då hölls av Ryssland. Och de här kosackerna, de var ju lättrörliga. De uppträdde ofta i mindre grupper, red snabbt förbi de svenska posteringarna. Och i början på december 1716 så kom de in i Tornio och de hade redan bränt och förstört och plundrat ganska kraftigt på östra sidan Tornelven. Förlåt igen.
Men nu rörde de sig även in på svenska området. De kom ner mot Kalix, drog upp mot Överkalixområdet och de brände och härjade överallt de kom åt. Och kyrkoherden från Kalix lyckades smita och komma till Luleå och berätta om att de här kosackerna, det var 40-50 man, så det var ingen enorm styrka, men 40-50 beväpnade kosacker var tillräckligt för att jaga skräck i de allra flesta. Och Luleå var helt oförsvarat. Det fanns vapen hos borgarna och ute hos sockenbönderna. Och man var helt säker från Luleås sida att de kommer att komma till Gammelstan för att plundra kyrkan där. Så alla som hade vapen drog sig till Gammelstan, till borgården där vid kyrkan. Man grävde ner kyrkklockorna, det hade man gjort tidigare. Man gömde undan allt som var av värde. Eller de, många gjorde det i alla fall. Alla gjorde inte det, men många gjorde det. Och många av Luleåborna lämnade Luleåstad också och begav sig ut till byarna för att söka skydd där. Men det som händer är att de här kosackerna, de kommer inte alls till Gammelstan, utan de rider efter kusten. Och på morgonen den 19 december, alltså några dagar före jul 1716, så rider de in i Luleå. De har musköter och de har lansar och värjor och de skriker och gormar säkert när de kommer in där. Och det finns ju människor kvar i Luleå, och vad vi vet så mördades ungefär 20 personer den dagen. Alltså ungefär 5% av Luleås befolkning. Och bland annat tullnären, han som hade hand om tullen i Luleå, han blev bränd, levande bränd i en ugn, finns det dokumentation om. Och de här kosackerna, de går från hus och in i kyrkan och alla officiella byggnader och plundrar allt de kan komma över. De tar sängkläder till och med från sängarna. Och stuvar ombord på stora vagnar eller på slädar, och sen så drar de vidare söder mot Piteå. Och det man inte gör, vilket var ovanligt och vilket var bra också, det var att man brände inte Luleå. Luleå bränns inte den här gången. Och det var vanligt förekommande att man gjorde det. Som sagt, man rider ner mot Piteå. När man kommer till Antnäs så möter de här kosackerna ett litet sällskap med luleåbor som är på väg hem igen efter att ha varit i Stockholm. Bland annat rådmannen Abraham Rut, och han har gett namn åt en gatstump i Notviken bland annat. Men i alla fall, den här rådmannen, han blir rånad, men han blir också mördad. De skjuter ner honom där. Och även de andra i sällskapet blir rånade innan kosackerna ger sig av längre söderut. Och till slut hamnar de då i Öjebyn och i Piteå, som också härjas. Och kosackerna har hört då att ganska många har lyckats, eller just innan de kom, hade dragit sig söderut. Så att ungefär hälften av dem, ett 20-tal, rider ner mot Hortlax. Och där får de tag på flera stycken piteåbor som har flytt söderut. Bland annat befallningsmannen Haxell, som kanske är bekant nu i det här laget. Hans son var ju kartritare och hans andra son Nils hade skrivit den här avhandlingen 1731. Oavsett. Haxell blir igenfångad tillsammans med flera präster och skollärare och vanliga borgare. Och många av de här, de blir avklädda nakna. De blir misshandlade, de blir piskade. Ryssarna och framförallt kosackerna, de hade en förkärlek att piska folk. Och vi har gjort ett knutpiska i svenskan, och knut är rysk ordet för piska, knut. Och kommer då från den vanliga behandlingen, och som ni ser på bilden här till vänster, teckningen. Många klär sig nakna, en del blir ihjälslagna på en gång. Andra får vatten hällt över sig. Och alla ni som har varit utomhus i december i Norrbotten, i Luleå, Piteå eller andra platser, vet att det kan vara ganska kallt. Och stå naken och behöva gå omkring naken med kallt vatten hällt över sig måste ha varit fruktansvärt hemskt. I alla fall, när de har plundrat färdigt, de här kosackerna, när de känner sig nöjda med dagens insats, så drar de sig en bit norrut mot Rutvik.
där de slår sig ner på en gård. Och då är det ett bondeuppbåd med Peterbor som har samlats och går kanske inte till riktig attack, men i alla fall närmar sig kosacken och det blir en del skottlossning. Och kosackerna, de lämnar Rutvik, drar sig längre norrut, kör förbi Luleå. De lämnar en hel del av det de har stulit också på några slädar. Så Luleåborna och även Piteåborna kan få tillbaka en del av det de har blivit av med. Men kosackerna drar sig norrut i alla fall till Kalix och Torne igen. Och där fortsätter de att härja fram till 1717 i februari då de korsar gränsen och lämnar Sverige för den här gången. Anledningen till att de drog sig uppåt var kanske också att de har fått höra att Viborgs kavalleriregemente var på väg norrut. Bestod av 230 man drygt, men bara 60 hästar. Svenska armén var i spelror fortfarande. Österbottens regemente arbetade sig norrut också, men det gick väldigt, väldigt sakta för dem att komma upp till Piteå och Luleå. Viborgs kavalleriregemente är uppe julhelgen ungefär. Men då har kosackerna redan lämnat området sedan länge. Men det här är kanske en av de mörkaste dagarna i Luleåbornas historia, i Luleås historia, en svart dag. 20 personer mördas, det är stora värden som förstörs och stjäls av de här kosackerna. En annan katastrof, förutom ryssarnas härjningar, det var stadsbranden den 23-24 maj 1762. Brandvakt hade man i staden och det var då oftast, det var ju borgarna som var utsedda och skulle hålla i den här brandvakten, men precis som det gäller vakthållningen av de ryska soldaterna eller ryska krigsfångarna, så var det ofta så att borgarna struntade i år själv och så lät de något av sina barn ta den här vakten. För att det brann ju aldrig. Och den här natten så var det Katarina Frimodig och Britta Olofsdotter som gick brandvakt. Tonårstjejer. Och de patrullerade och såg till att, ja, att allt var lugnt och skönt den här sena majkvällen. Vid 10-tiden så känner de röklukt från Wallmans gård. Och Wallmans gård ser ni på kartan här nere. Den är inringad och det var tomt nummer 26. Så ni ser ju den i förhållande till kyrkan och torget och allting. De här flickorna känner röklukt från Wallmans gård. De går dit och i ett av uthusen där, eller i en kornbod, så sitter två kvinnor. Två samekvinnor och syr. Ja, de är anställda av rådmannen Wallman att sy skor och handskar åt honom som han kan sälja sen. Och de heter Svartland Ingrid och Susanna Mikkelsdotter. Och de satt där och jobbade på. Och när flickorna kommer dit och undrar om de har känt någonting, någon rök eller om det var de som rökte eller vad det var för någonting, så blir de här två kvinnorna ganska irriterade och ber dem dra därifrån. De ber flickorna att dra därifrån att om de visar sig igen så skulle de gå till borgmästaren och klaga. Flickorna lämnar området och fortsätter sin patrullering. De ser ju inte att det brinner eller något sånt, utan det var bara lite röklukt. När klockan är 00:30 så ser de hur det börjar bolma ut rök från Wallmans gård. Och de springer till klockstapeln mitt inne i stan där och ringer i klockorna. Och det är ju signalen då för Luleåborna att nu är det fara och färde. Så alla ber sig ut och elden tar tag i gården då och börjar sprida sig. För att det blåser lite mer, det blåser upp. Och som ni vet så är det ju trähus. Hela Luleå består av trähus. Alla gårdar är tätt byggda med mangårdshus och uthus och laddugårdar och allt möjligt. Så det är fullt av hus på varenda tomt och allt är av trä. De har trätak, antingen av spån och lättantändligt som bara den. Så elden tar tag i alltihop och det är omöjligt att släcka. Och omkring 42 gårdar läggs i aska. Nästan hälften av hela Luleå brinner upp helt enkelt.
Däremot så klarar sig de officiella byggnaderna. Kyrkan brinner inte, skolan brinner inte, rådhuset brinner inte. Men bland gårdarna så är det nästan hälften som brinner upp. Och ganska snart så fattar ju staden misstankar mot de här kvinnorna som arbetar på Vallans gård. Svartland Ingrid och Susanna Mikkelsdotter. Och det framkommer då att flera av Luleborna som jobbar på Vallmans gård, pigor och sånt, som vittnar sen vid en rättegång som börjar, de säger då att de har sett Svartland Ingrid och Susanna Mikkelsdotter röka, och de rökte väldigt mycket, och de hade dessutom varit på fyllan den här speciella dagen. Svartland Ingrid hade framförallt varit väldigt berusad. Och efter branden så är de inte kvar i stan utan de har givit sig av. Och Luleborna ger sig ut för att söka rätt på dem. Och det finns då ett viste där samerna bodde en bit utanför stan. Och dit beger sig några Lulebor. Och där finns då Svartland Ingrid. Och hennes körtel är bränd och svedd. Så att det är också då en indikation på att de faktiskt har varit i närheten av det här när branden startade. Det blir rättegång som sagt, och dom faller den 29 maj, och de blir då dömda till 30 par ris vardera, så att de ska piskas, och de förs då till landsfängelset i Piteå, och den här domen verkställs i början på juni, så att det går väldigt fort den här gången från att branden sker till att domen fälls och verkställs. En annan stor olycka, den tredje och sista jag ska berätta om nu, handlar om ett skeppsbrott hösten 1708. Och skeppsbrott var ingenting ovanligt. Luleborna åkte ner till Stockholm efter höstens, eller sensommarens, marknad. De hade köpt på sig varor från bönderna, och så åkte de ner till Stockholm och sålde de där. Och det här var en årlig resa som gjordes varje år. Och 1708 så var det 6 fartyg som åkte ner tillsammans. Det var 120 personer ombord på de här 6 fartygen. Och det var inte bara besättningsmän, utan man hade också passagerare som följde med. De kanske hade ett ärende i Stockholm, att de skulle besöka en släkting eller göra affärer eller vad som helst. Och det fanns också familjemedlemmar. Så att på de här båtarna fanns det då, huvuddelen var män, men det fanns också en hel del kvinnor och barn med här. Och sen så hade man ju varor ombord. Det var ju det man skulle sälja nere i Stockholm. Det var tjära, strömming, lax och smör. Jag ska återkomma till handel lite senare och visa lite grann vad som såldes och köptes av handelsmännen i Luleå. Men i alla fall, det nyaste fartyget ägdes av Olof Johansson Antman. Han var handelsman i stan. Han hade byggt ett nytt fint fartyg. Han hade 23 personer ombord och fraktade då varor ner för att sälja. Och man åkte på hösten, och i vanliga fall så var det så att det finns ingen telefon och ingen telegraf eller någonting. Så att de som var kvar hemma i Luleå, de visste ju att antingen så kom handelsmännen, fartygen, tillbaka senare på hösten innan isen hade lagts. Hade isen hunnit läggas, ja, då kom de oftast inte förrän våren året därpå. För att det går inte att segla med fartyg när det är massa is på vattnet. Och då låg de antingen kvar i Stockholm för hamnen där, eller så hade de hunnit upp till Sundsvall eller Härnösand eller någon annanstans ute efter kusten. Och ibland kunde de ta sig norrut och hem igen med att åka, alltså ta sig upp på land. Men oftast låg man kvar på fartyget. Oavsett, när hösten kom och vintern hade gått och det blev vår igen, så då började man bli lite orolig, för att fartygen kom inte. Och man skrev till landshövdingen, och det är det som är citatet här uppe. Medan detta är att beklaga att av fordom råmannen Olof Antman, som är sin skuta till lycka med en stor del av denna stadens borgerskap och egendom, sist ut i förledningen september månad härifrån avreste, ännu ingen den någoste kunskap kommit om något av folk, gods eller farkost vore bärgat, annandens för den skull nu om deras återkomst inte vara någon förhoppning. Alltså man har tappat hoppet, det är oro i stan när skeppen inte återkommer. Men nu har man tappat hoppet, det har hänt någonting, men man vet inte vad.
Det visar sig i alla fall att tre av fartygen återvänder till Luleå senare på hösten. Och då kan de ju berätta att de andra tre fartygen gick under. Två av fartygen, då lyckades alla ombord kravla sig upp på klippor. Precis som ni ska se på målningen här. Och drunknade inte. Men det sjätte fartyget, Antmans fartyg, det nyaste och finaste, det gick under med besättning, passagerare och allt. Och det innebar att 23 personer dog den hösten som drunknade. Och det visar ju lite grann på att början av 1700-talet, vi hade kosackattacken i Luleå 1716, 20 personer blev mördade. Vi hade skeppsbrottet hösten 1708, där det dog 23 personer. Vi har svält, missväxter, väldigt tuffa förhållanden för Luleå. Och trots detta så växer Luleå hela tiden, sakta men säkert. Inga stora förändringar, men det blir en större och större, ett större och större samhälle. Det finns fullt av vrak runt Luleå, runt hela Sveriges kust ska jag säga. Men ett av de mest kända i Luleåområdet har ju varit det här vraket i Norra hamnen som säkert många av er har hört talas om. Och länge trodde man att det var en kogg som låg där. Och koggen ser ni en modell av längst upp i vänstra hörnet. Koggen var långtradaren på 1200-talet, 1213-1400-talet. Den gick kors och tvärs över hela Östersjön. Det var en magnifik farkost och nydanande på många sätt. Det var det första fartyget med strävroder, alltså ett fastsatt roder längst bak på båten. Tidigare hade man styråra på sidan. Det var ganska runt i formen, rymde väldigt mycket varor och hade ett råsegel och gick bra i sjön helt enkelt. Så att det här var en riktig slitvarg i flera hundra år på Östersjön. Och man trodde länge att det var en sån som låg i Norra hamnen, men det var det inte. Man har gjort undersökningar, bland annat BK, dykarklubben Polar på 1990-talet och 2004-2005. Där man har sett och tagit prover på träverket om inte annat. Och 2010 så kom Sjöhistoriska riksmuseet upp till Luleå för att göra en specialundersökning. Det var en grupp arkeologer, marinarkeologer som kom upp och de hade också, samtidigt som de gjorde undersökningarna i Norra hamnen så hade de föredrag för skolklasser och lärde barn i Luleå mer om dels marinarkeologi men även också om sjöfart under tidigare. Och de visar med sina undersökningar att det här fartyget var en halvkravellare. Och alltså att det var byggt i två olika tekniker som den vanliga klinktekniken. Om man ser på den genomskärning av ett skrov som ni har här. Så klinkteknik, det var den traditionella byggnadsformen som man hade här uppe i Skandinavien, känt under vikingatiden bland annat, när man lägger bordklädningen, alltså plankorna, omlott på skrovet. Medan kravelltekniken var det vanliga längre söderut i Europa, där man byggde då, som ett skelettbyggt fartyg. Man bygger ramarna först och sen sätter man plankorna på efteråt, kant i kant. Och det här vraket i Norra hamnen var en halvkravell. Det var byggt på klinker längst ner och sen kravellteknik högre upp ut efter skrovet. Det var endast nedre delen av skrovet kvar, nedsjunket i leran. Det var ungefär 20 gånger 7 meter med två eller tre master. Och ni kan se en ritning på hur det ligger. Det ligger då helt rakt eller plant på botten på några meters djup. Ett par hundra meter ut från norra hamnen i Norra hamn, teaterhusen där. Enda järnföremålet på skeppet är rormaljan som är då på akterstäven längst ner, där den här suddiga bilden i mitten. Och rormaljan, den håller rodret på plats. Och det var enda som fanns kvar som av järn på hela fartyget. Alla nitar och spikar och sånt som har korroderat bort sedan tidigare.
Och förmodligen så var det här fartyget sänkt med vilja, så att det hade blivit uttjänat och att man hade tagit bort allting som gick att återanvända på det. Så har man sänkt det med vilja i norra hamnen då, på ett område där det var tillräckligt djupt. Och Sjöhistoriska gjorde dendrokronologiska undersökningar, och dendrokronologi är när man tar träprover och så ser man årsringarna. Så kan man då genom en stor databas över alla årsringar som ja, till långt tillbaka i tiden, så kan man fastställa exakt vilket år som just den trädetaljen är ifrån. Alltså när trädet blev fällt och blev till plank eller någonting annat, en mast. Och då visade det sig att alla de här träproverna visade att fartyget var från 1700, år 1700 omkring. Så man tror att det var en krejare som ni ser längst ner till vänster i bild. En vanligt förekommande fartygstyp från i Österbotten och närheten mellan Väster och Österbotten, alltså mellan Sverige och Finland här uppe runt Bottenviken, var ju konstant. Man hade ju väldigt mycket utbyte, och i Österbotten så byggdes det väldigt mycket fartyg för försäljning den här tiden. Det ska jag återkomma till också lite grann. Så att det var förmodligen en krejare, tremastat fartyg. Det här är lite grann, det här är då från 1735, den här tabellen till höger, som visar allt som skeppades från Luleå till Stockholm under det året. Så det är då en sammanställning från alla de fartygen som gick till Stockholm. Och då kan man se vad som betingade högst pris och också vad som var då framförallt huvudlasterna, så att säga. Man kan säga att till exempel om man ser på trävaror, så slutet på 1600-talet så börjar man från Luleå exportera mer och mer, eller sälja mer och mer trävaror, såga träverk, plankor och annat till köpmän i Stockholm. Och handeln försiggick ofta då, om ni ser på teckningen här som är från Sviddes teckning över Järntorget och Riksbankshuset som Tessin den äldre har ritat, så ser ni Skeppsbron här i bakgrunden. Det här är Gamla stan, Järntorget finns ju kvar, och ni ser fartygen som ligger här på rädden, och det är då bland annat fartyg från Luleå som låg här, och all kommers ägde ju rum i det här området. Skeppsbro, Aden pratar man om, rika handelsmän som tjänar enormt mycket på handeln. Och det som såldes från Luleå och Sila, det var ju, om man ser till exempel, 2800 tunnor tjära, 38 enkla sågbrädor, alltså enklare sågade brädor, 2700 finare brädor. Om man ser på skinn, det var ju väldigt mycket som köptes in från samerna i inlandet. Det är korvskinn, renskinn, skinn av vaja. Men också sånt som man hade på gårdarna som man köpte av bönder, som kalvskinn, getskinn, fågelfjädrar, hantverk, 1000 par handskar såldes och skor. Men de stora inkomstkällorna var framförallt smör. 17 598 daler. Oj. Och strömming. 11 000. Och tjära, 15 000 dollar. Så att där var som huvuddelen av det man såg, det var mest värde för. Från Stockholm köpte man då in saker som man behövde här uppe. Och då kan man säga att det var ju väldigt mycket matvaror. Det var salt, oerhört viktigt att få salt hit upp, för man hade ju inte kylskåp eller is större delen av året i alla fall, som för att bevara mat, utan man saltade ju fisken, man saltade köttet, och så salt var ju väldigt, väldigt viktigt. Men sen är det spannmål av olika slag, råg, korn, men även vete, brännvin, vin, kryddor, tobak, en viktig handelsvara, och sen så järn och metallföremål, olika typer av material som användes för att hantverkare här uppe skulle laga till saker och ting. Textilier och kläder. Hattar verkar vara väldigt populärt. Nu köpte man in 72 stycken.
Och kramvaror, det är de mindre, vad ska man säga, nålar, sytråd, mindre saker som såldes. På bilden till vänster så ser ni en teckning av Lorenzo Magalotti från 1674. Och den här var en italiensk person som befann sig i Sverige några veckor på 1600-talet och såg en mängd olika saker som han tecknade av och berättade om, som han skrev om. Och det här är då ett fartyg från, ja, med handelsvaror som har lagt till på en strand här. Och de har revat seglen och allting. Rederiverksamhet är också något som börjar bli större och större under 1700-talet. Fram till 1760 så byggdes det fartyg i Luleå. Mindre fartyg och små båtar. Nästan alla lulebor hade ju tillgång till någon typ av fartyg eller båt. Och på Lävs teckning från 1695 så har vi den här delen av Pontusbacken med tullstaketet i öster och ett skeppsbygge som är på gång här vid Pontusbacken. Så att vi kan vara ganska säkra på att det byggdes fartyg här under 1600-talet. Det finns inte så mycket skrivet om det och det syns inte i källorna heller. Men enligt den här teckningen i alla fall så var det någonting som för sig gick. Det som händer är det att i Österbotten så har man sedan länge en ganska utvecklad rederiverksamhet. Och det byggs väldigt mycket fartyg där som säljs till andra områden, till Åbo, men även till Stockholm, till handelsmän där. Och luleborna blir mer och mer intresserade, eller vad jag ska säga, att försöka ta del av den handeln, för att det är lukrativt. Att bygga ett fartyg som man kan sälja sen, det ger mycket pengar. Och framförallt 1760 och framåt, då bygger man ett fartyg på Pontusbacken som heter Norrland. Och det är 33 meter och det byggs då åt några handelsmän i Stockholm som har beställt fartyget helt enkelt. Så man bygger det på beställning. Och sen så fortsätter man att göra det från 1760. Man kan säga att det är brytpunkten och det byggs ett 50-tal fartyg som är 1-3-mastade. Fram till 1800. Det största det var Västerbotten. Det byggdes 1783 och det var ja, nu kommer jag inte ihåg riktigt längden, men mycket mer än 30 meter i alla fall. För att ta sig runt på både på landsväg men även till sjöss så var man tvungen att ha ett pass även om man bodde, eller även om man inte skulle åka utomlands, så man var tvungen att ha ett inrikespass, ett respass. Och det här nämnde jag pratade om 1600-talet. Och här på bilden här så ser ni två stycken respass från början av 1800-talet då för sjö- och stapelstaden Luleå. Och det är borgmästare och råd, alltså magistraten, som skrev under och utfärdade de här resehandlingarna. Och man var tvungen att ta en resehandling om man begav sig ut från där man bodde. För att det var ett bevis också på att man tillhörde antingen ett fartyg eller att man hade en anledning att vara på vägarna. Annars riskerades man att tas som landstrykare och placeras på någon fästningsarbete eller i armén eller någonting. Och det ville ju ingen gärna råka ut för. Så att under segelfartygens tid från 1760-talet till mitten på 1800-talet så byggs det väldigt mycket fartyg i Luleå men även i området runt omkring i Luleå socken och Piteå och Kalix. Och Luleå lyckas faktiskt få flera varv. Det är flera varv på Pontusbacken och ute på Gylsudden. Ett känt är Oskarsvarv och där byggde man på 1800-talet ett fartyg som heter Marianne. Och det är en modell som ni ser nere i vänstra hörnet av Marianne. Och den modellen finns nu i Luleå domkyrka. Så den som vill kan gärna gå och se på den. Och det här fartyget blev det första fartyget i Sverige som gjorde en världsomsegling. Så det var ett Luleåfartyg men med besättning från Stockholm som gjorde Sveriges första världsomsegling 1839-1841. Och det var inte meningen att det skulle bli så, men till slut så lyckades man i alla fall. Och det var allt jag hade den här gången. Så att
Det finns mycket att prata om när det gäller 1700-talet, ett århundrade med händelser. Jag har valt ut några stycken som jag tyckte var mer intressanta. Vi har pratat lite övergripligt om dem. Men jag hoppas att du har tyckt att det har varit intressant och jag tackar för mig. Tack själv, Reine. Så otroligt levande det blir när du berättar, jag tänkte bland annat den här branden då där de där kvinnorna satt och kjolen var svedd och massa sådana saker. Och bönderna som gav sig av efter de ryska kosackerna och så vidare. Det måste ha varit dramatiska tider. Mycket dramatiska tider, och det som är det är ju det att vi har ju mer källor från den här tiden och de blir mer och mer utförligare ju närmare vår egen tid vi kommer också. Mm. Om källorna på 1600-talet och tidigare är väldigt knapphändiga, så man får som dra ut hur mycket som helst ifrån dem, så är det ju helt annorlunda från mitten av 1700-talet och framåt. Det finns ingen hejd på hur mycket det finns. Just det. Berodde det på att man skrev mer liksom på 1700-talet, eller har det brunnit upp i kyrkbänder, eller att det finns mer från 1700-talet? Ja, man uttryckte sig mer knapphänt tidigare också. Men sen brann ju rådhuset ner på 1600-talet, och då var ju alla de handlingar som fanns där just då brändes ju upp. I en av stadsbränderna på 1650-talet, 1657. Men nej, man skriver mer moleriskt, så att säga, mer utförligt. Det syns inte minst i domstolsprotokoll och annat. Just det. Mm. Mm. Intressant. Nå, men du, tusen tack för idag. Tusen tack. Vi blickar då framåt 2 veckor i planeringen när vi fortsätter med nästa föreläsning, och då är det kollegan Kurt Persson från Luleå Tekniska Universitet då förstås, som den 24 maj klockan 18.30 ska hålla föreläsningen som kommer att handla om kultur och utbildning i Luleå under 400 år. Ursprungligen så var ju planen att vi skulle ha haft de här föreläsningarna i Vetenskapens hus, men en välkänd epidemi satte käpparna i hjulet för det. Men det finns ju fördelar med att sända digitalt också. Så som sagt, måndag den 24 maj klockan 18.30 så sänds nästa föreläsning om kultur och utbildning i Luleå under 400 år. Men för idag så är det tack och hej från oss. Hoppas att vi ses igen. Hej då! Hej då!